Josephine. Thank you. Yeah, you look lovely. You're also kidding. Yeah. Mama. Kan du vattna den? Gå och hämta gummisävlarna. Run little girl, run. Nice! I love it! Kom! Vattna blommorna! Är det något i stövlen? Vi kanske ska flytta ut på landet. Kan du vattna jordgubbarna också? Oj, vattna jordgubbarna. Vattna jordgubbarna. Oj, kan mamma hjälpa lite? Nej. Nej, okej. Okay. Ett och samma ställe. Oj, vattna ljuset. Okej, okay. Kan du ta dem också? Citrusen. Dom. Eller är vattnet slut? Oj, spiller du? Det är nyckelpigga. Jag kommer se. Vill du ha den handen? Ja. Okej. Är Katara där? Har haren gömt någonting till Katara där? Ja. Ska du titta? Ja. Är det Katara? Vad är det då? Katara. Hittar du något? Vad hittar Katara? Va? Wow! En till Katara och en till. Ja. Fabé!